Nej gud, alltså jag måste koncentrera. Ja, nu måste jag ju få titta på det, människa. Mm. Helskott alltså. Mm. För jag kan faktiskt se dig när du rullar fram i skevan din utan åka på skall. Jag kan rädda dig som i dagarna, i skogarna, som i sagorna. För du är en riktig viking. Du och jag kan ligga nu i dimmen. Ja, jävla. Jag hör ju att det är du som sjunger. Det är hon som sjunger. Men du, varför blev det en mask för? Alltså, från början så vet jag inte. Det var ju Rasmus som jag kör musik med. Mm. Så det var själva grejen. Att han hade byggt upp en vision. Att det ska vara en tjej med en rånarluva. Det är så roligt. Han tänkte, ja nu ska vi se. Du ser ut så där ja. Du, ja jag, jag tror att vi får nog jobba mask på dig. Sjukt elakt. Sjukt elakt. Ja men ska vi köra rånarluva? Vad tror du om rånarluva, Linda? Du, finns det någonting du aldrig skulle göra med masken på? Nej, men det är väl att råna. Någon. Då kör du utan mask. Då är jag annan. Då är jag ja, då kör jag. Det är bättre för dig. För, ja. För så här känner de ju igen dig. Exakt. Ja, nej, det var fröken Snusk, det vet jag. Helt säkert. Utan mask. Nej, hör du, jag har aldrig sett den här tjejen förut. Men du, apropå rida, har du ridit på en dalahäst då? Det har jag. Ja, det har du gjort. Mm. Var det nice, eller? Ja, det var. Vad är det för dalar som snackar? Ja, det är just det. Du, jag kan inte säga det. Nej, okay. Nej, jag är också lite hemlig. Ja. Så du kan ju gissa då vad jag tänker på för dalahäst. Så jävla hemlig. Den här intervjun leder ingenting. För ingen vill egentligen avslöja. Jag har lite frågor här, men jag vet inte riktigt om jag vill ställa dem. Jag vill inte avslöja vad jag har förberett, så att säga. Men du, hur länge har du haft M2 då? Ett år. Ett år? Vad är det snabbaste du har kört med M2? Oh shit, det är nog 230 kanske, 220. Och det kan du säga så? Det var inte i Sverige. Det var i ett annat land. Det var det inte, hur fan man ljuger. Det var i Skärblacka. Det var i Skärblacka. Men, då kommer Rasmus här, som skåning. Ja. Mm. Hej allihopa, mitt namn är Rasmus och jag kommer alltid, ja, men det här är ju så jag pratar. Och det här är min vanliga, jag är ju halvskånsk, jag är det. Hörde du att jag är halvskånsk? Fan, jag låter som en dansk. Rasmus, det är inte bra. Det är inte bra. Ibland kan jag gå och prata med mig själv att så här, prata lite skånska. Men det känns bra om man vill. Men bra, det är bra på att säga bra. Men när knockar du senast någon i det privata livet då? Det var nog, nej, men det har jag aldrig gjort. Nej. Det har jag inte gjort. Inte i Sverige i alla fall. Inget olagligt har varit i Sverige. Vi måste klara att göra en sak. Ja, men vad? Ja, men du har ju, nu har du, jag har ju gillar inte John. Nej. Ja, men tänk på att du har snubben nu. Ja. Du har en förmåga att sitta och kladda på mig under hela intervjun. Tänk på att du har tjej. Jo, fru. Hon har redan accepterat. Ja, det är det. Hon har accepterat, hon har, det här. Att du håller på som du gör. Nej, och det har hon inte haft. Han betalar inte amortering då, för det är min lägenhet. Han ska ju inte betala någonting, såklart, på det. Men han betalar ränta och den är jävligt hög. Det, ja, det vet vi ju. Jo, men om han betalar ränta, då är jag med och betalar lite. Ja, men det betalar han faktiskt. För det är bara en kostnad. Tänk på det när det tar slut sen, då kommer han kunna kräva hälften. Ta bort det här då. Ja, jag kan säga så här. Räntan, ja. Och halva avgiften. Men min avgift är också typ så här 1000 spänn. Just det. Så det är liksom, det är därför. Mycket, det är inte mycket. Men jag tror att, jag har fan för mig att han betalar typ så här 8000 i månaden. All right. Vilket är väldigt billigt för honom. För att bo bara. För att bo, ja. Ja, för att bo, ja. Och, sen och du betalar, tillkommer och du betalar, väldigt mycket mer. Och du betalar 1500. Oh, fy fan. Alltså jag kan uppfattas som tråkig när jag säger det här, men jag kommer som skönast i missionären. Det är många som gör det. Ja, men jag gör det, vet du. Ja. Nu har faktiskt ridning blivit en favorit. Ja, okay. Och jag är inte så bra på att rida. Nej. Nej, jag brukar inte hjälpa mina följare till det. Men det är ingen som har gett mig så mycket tips. Men John säger nu att jag är bra. Vi har försökt öva på de lediga dagarna. Vad är, förlåt, men jag såg inte de här diskussionerna komma, kan jag Nej. Säga. Nej. Men vad är det som är så problematiskt? Alltså, vet du vad, Martin? Det här är typ en ledig dag för dig. Jag kan sitta och ha en monolog med den här. Lyssna på det här, Martin. Efter den aborten så hade vi kondom varje gång. Förutom en gång på Ibiza. Och då kom man inte ens i. Förstår du hur starka spermier det är? Eller hur starka ägg jag har? Och då blev du gravid, menar du? Då blev jag gravid.
Då sprang bara... upp från knät spermierna upp i. Eller... Jag drog upp dem från knät så här, ni vet. Och några kom springande från magen också. Och här bakom örat. Här. He was all over the place. Inte för att jag egentligen bryr mig jättemycket. Men när du sittkissar, dippar den vattnet. Vad betyder det? Ja, att sidd. Når sid vattnet. Nej, helvete Martin. Så väl hängd är jag inte där. Nej, jag ville bara kolla. Ja. Nej, jag fattar. Jag har inte så tid med så mycket sjuka saker nu för tiden. Nej, du börjar bli riktigt frisk, Jocke. Ja, tyvärr så börjar vi få diagnosen frisk. Ni pratade aldrig om det, vet du vad? Han var så jävla grym på det här, Jocke. Det måste du bli bättre på. Jo, jag tror att vi ändå kan prata om det. Mm. Och det skulle inte störa dig liksom, att hon bara haft värsta upplevelsen och du konstaterar att fan. Jag kanske har varit lite lyckligare om hon har haft en lagom upplevelse, ja. Om jag säger så. Det är det jag menar. Men jag var ju helt insnöd i det. Jag såg ju som en jävla logotyp till slut. Ja, men det var ju bara logotyper. Det är jättebra att du säger det själv, Jocke. Jag såg det också några gånger. Att jag såg ut som en logotyp. Ja, men ja. Ja. Men får du sålt grejerna då? Du säger att du håller på att sälja av dig. Köper folk? Jag sålde för 40 000 igår. Ett par Ben & Jerry's skor, alltså Nike Dunks. Ja, det trodde jag var en glass, Ben & Jerry. Ja, men Nike gjorde ett par Dunks med samarbete med Ben & Jerry's. Jaha, snörerna smälte. Ja, men nej, men de köpte jag för 7 000. Snörerna var kolasås. Men apropå kukar där. Ska vi gå in där? Ja. Nej, men jag måste, för då kommer jag att tänka på Filip Hammar satt väl i något program och sa, jag skulle känna igen typ alla mina gamla klasskompisars kukar. Ja. Gjorde inte de ett inslag om det till och med? Det gjorde de nog. Skulle du kunna göra det? Ettan till nian. Så du skulle inte kunna känna igen en enda klasskompis kuk? Nej, det är svårt att se. Det är jättesvårt. Skulle du göra det? Ja, verkligen. Ja, det är så sjukt. Jag skulle det. Men jag skulle två, kunna fem stycken till och med. Skulle jag kunna så här, jaha, det var ju Petris kuk. Så såg den ut. Ja. Just att du tar upp Petri här. Nej. För att den var... Nej, men den var så liten. Nej, jag skojar. Petri. Stackars Petri. Åh, nu sitter han hemma där och bara... Nej, de nämner mig! Nej! Ja, nej, men i alla fall. Ja, en skulle du känna igen. Säger du det? Ja, men då... ja. Men no, absolut. Ja, vem? Par. Säg något namn då. Ja, men Erik skulle jag känna igen. Av positiva anledningar. Martin skulle jag känna igen också. Nej, jo. Det är så sjukt. Ja. Vad var så specifikt med Martin? Nej, men den är... Det är en habil penis. Det vill jag ha sagt. Men du hade en anekdot om Fråga Olle, sa du? Jag var med en gång i Fråga Olle. Ja, och det är knappt att jag kommer ihåg det. Men, nej, det, men jag vet... Jag har ju också lite löpande bandproduktion. Ja. Ni hade redan gjort det program när vi kom och gjorde det. Det var jag och Gårdinger. Men efter den... det där var liksom en jävla dörröppnare för mig. Ja, det avsnittet. Var det? För efter det programmet så kommer en... och det kan, nu kan vi prata, men så länge sedan. Kommer då en kvinna som heter Sara Goldensson. Ja. Som då var högt höns på femman. Nu är hon något annat, tror jag. Mm. Och hon kom in efteråt och var så här. Fan, vad roligt att träffas. Det här var kul. Här är mitt kort. Skicka ett sms till mig. Mm. Och så gjorde jag det. Och sen hörde hon av sig. Och då var sms-svaret så här. Kul att du hör av dig. Och bra. För det är jobb på gång. Och sen började en castingprocess för Ballar av stål. Och det var nyckeln in. Så, att... så jag, min dumme jävel, har banat väg. För det är mitt eget. Där sitter jag och svär varenda jävla fredagkväll när det är idolfinal. Så är det jag som har banat väg du för dig. Du öppnar dörrarna, Martin. Helvete, och jag smällde igen den i ögonen på dig. Du känns ju väldigt oknarkig, Per. Inte superknarkig. Nej, inte superknarkig. Nej. Inte jätteknarkig. Nej, vi kan inte liksom heller ta det här vidare. Nej, det behöver vi kanske inte göra. Men ska du svara på den här jävla frågan nu då? Ja, nej, men okej, ordvitsland. Ja. Nej, säg någonting du kan säga. Ja, det är ordvitsland. Ja, jo, det blir det. Alltså, ja. Så här, den här såsen var inte dålig. Nej. Skicka och skinka. Vänta, det måste finnas fler här. Den här såsen var inte dålig. Någon, jag tror det var Linus Wahlgren, sa, nu kommer jag. Och då sa jag så här, hur menar du nu? Exakt. Hur menar du nu? Så kan man väl inte säga, jo, men jag kommer från köket. Nu kommer jag.
Ska det smaka så här? Den är också bra. Jätte, du var duktig på ja, det. Ja, nej, men jag tycker det där är ju roligt. Det här skulle vi kunna sitta länge. Skulle vi kunna sitta länge. Jag tycker det är jobbigt att prata om typ snuskiga grejer och pengar. Ja, snuskiga pengar. Och det känns som att kommer, din första fråga kommer vara typ, har du rövknullat någon och hur mycket tjänar i månaden? Så jag som så, han är så handsvett typ. Ska vi inte bara stöka av det då? Rövknull och pengar, så är vi klara sen. Så kan du dra. Alltså, jag skulle inte vilja ha stjärtsex igen. Och det var inte i min stjärt. Inte det heller. Men det har jag inte testat. Nej. Men det var som inget, det var som inget speciellt. Det är överskattad bullshit. Typ. Ja. Eller överskattad. Men det snackas så mycket amerikanska filmer om att det är the shit och allt sånt där. Men jag vet ja, det är ju the shit. Det är just det det är, Emil. Okay, ja, du kanske har misstolkat hur de har pratat om det. Det var jättelänge sedan, alltså jättemånga år sedan. Men det var som inget för mig. Men de har testat i alla fall. Så, men det kommer inte göras om. Det kommer inte inte för att det var någon traumatisk upplevelse eller så. Men det var som, det var inte min symfoni. Nej, jag fattar. Men då har du noppen och snottren då? Har du noppen och snottren? Noppen och snottren. Har du noppen och snottren? Om jag har snott moppen. Nej, har du noppen och snottren? Kan nej, du inte Peterman? Nej, det kan jag faktiskt. Har du inte noppen och snottren? Vad är det för? Plocka hjortron. Noppen och snottren. Helsike. Har du googlat fram det? Är det bara jag som kan Peterman eller? Nej, alltså, det där har jag inte hört. Men du, när använder du väderstojten senast då? Väderstojten? Vad fan? Alltså, Peterman är så sjukt. Det är som ett annat språk. Väderstojten. Men fan, du måste väl ha använt en väderstojt för fan. Hur ska du annars få luft i cykeln? Är det en cykelpump? En cykelpump. Fan, är det här Pitmål? Ja, du ser. Jag är därifrån. Det går. Men du, nu är jag fan kvedo. Alltså. Du måste ha... Han heter från Piteå. Kvedo? Du kan inte vara från Piteå. Kvedo? Emil. Mätt? Ja! Är det det? Ja, det är så jävla mätt. Kvedo. Okej, du får den sista. Nej. Nu ska jag fan äta lite klodden. Jag fan säger så. Vilket aggressivt sätt det är. Nu ska jag fan äta lite klodden. Ge mig lite klodden för fan. Det är bara jag som tycker det här är roligt. Är det godis? Nej, mjukt tunnbröd. Fan. Jag har ju faktiskt precis friat. Har du det? Ja, och det har jag missat. Ja, du ser. Men du började också följa mig igår kväll klockan 22:30. Säg någonting du kan säga när du har sex, men som du också kan säga på en familjemiddag. Det var bra att vi gjorde det här. Det var bra att vi, det kan man säga, det här var bra beslut att vi tog tag i det här på en familjemiddag. Det var bra, jag tycker att det var bra att vi sågs. Kul att vi alla har samlats här. Du, när vi skulle ses så sa du så här, ja men det är lugnt, jag bor på kryddhyllan. Ja. Och då tänkte jag så här, men snälla Jeanette, det heter väl ändå gräddhyllan? Ja, men man tycker ju det. Ja, men, alltså, men... Det är, ja, men det är bara kryddor här. Ja, det är ju bara kryddvägar. Ja, saltvägen, muskotvägen. Just det. Jag borde ju bo på gräddhyllan. Ja, jag tänkte nästan det. Men du, vi kanske inte ska säga vilken gata du bor på. Nej, vi har så mycket stalkers. Ja, men bor du på din favoritkrydda skulle du säga? Ja, jag älskar muskot. Nej, sorry för fan. Nej, just det, fan. Du får ta bort det. Nej, folk tror att man liksom vill brottas med dem hela tiden. Okay. Om vi ska gå igång på det, du vet. Ja, jo. Så tänker de så här, åh, kan vi brottas? Och jag gillar inte det. Nej, du gör inte det? Nej. Vad gillar du då? Kramas. Jaha. Mm. Fast... Är du en kramis? Ja, kan man faktiskt inte tro kanske. Jo, det kan man tro. Ja, eller hur? Ja, kramis och lite knullis kanske. Det var länge sedan. Ja. Herregud, jag blir spindelväv här nere. Nej, men grejen är att jag hade en rutin när jag gick och la mig. Ja. Då var jag tvungen att göra allt 6 gånger. Ja. Det vill säga, om jag stängde dörren till mitt rum så var jag tvungen att sen slå till den 5 gånger. Nej, men kul. För då blir det ju 6. Ja. Och så rullgardinen, du fattar, släcka lampan 6 gånger, runka 6 gånger. Nej, jag skojar. Gud, du bara, 1, 2, 3, 4. Det tog aldrig slut, jag fick aldrig sova. Jag var vaken hela nätterna. Mamma undrar varför jag var så trött. Det tog dig typ 2 år att komma till den här jävla bilen. Så är det. Kanske 3 år. Ja, men det har tagit emot, Martin, det har faktiskt det. Lisa, varför?
Därför jag är inte alls bekväm att sitta och prata om intima saker med män jag inte känner. Så jag bara känt så här, du vet, mitt team har bara såhär, men ska du inte göra det? Jag bara, jo, men jag skulle kunna, men du vet, så här, jag vill att allt ska kännas rätt. Ja, ja, okej. Okay. Och nu gör du det. Och varför just nu? Jag vet inte, jag går så mycket på intuition bara. Så jag bara tänkte såhär, nej, nej. Så nu kände jag, jo, ja. Så nu är det ju jag som har jagat dig. Så. Ja, jag vet. Ja. Det blev så jävla tvärtom. Ja. Och då blev jag lite såhär, nej, jag vet inte om jag har tid. Alltså, ursäkta, jag känner mig inte bekväm att prata intima saker med tjejer jag inte känner. Det har du gjort väldigt klart att du känner dig väldigt bekväm med. Så att jag hade jättesvårt att koncentrera mig. Jag pratade jättemycket. Jag blev väldigt mycket utkastad från klassrummet av lärarna. Ja. För att jag liksom, om jag skulle hålla mig och inte prata, då fick jag ju bara... Alltså, sådär. Och när du inte tar medicin nu då, mm, alltså kan du märka av det direkt då? Jag har faktiskt inte tagit idag. Nej, du har inte gjort det. Nej, det är för du tänkte, nu jävlar, nu ska jag snacka. Fy fan vad jag ska snacka med Björken. Men på helgerna brukar jag inte ta. Nej, okay. När de andra tar droger, då tar han det. Jag tänkte säga det, så här, hon är drogfri på helgerna när alla andra kör på. Jag har några ord här, ska jag se om du kan då. Oh, okay. Ja, är du bra på norska? Mm. Ja, det är du. Mm. Vad är nabo? Granne. Har du pulat med nabon? Nej. Inte ända. Är det säkert? Ja, jag är helt säker. Helt säker på det? Jag vill inte testa nya grejer. Jag har liksom gjort alltid så på. Jag har aldrig så det, jag liksom sitter nyktrast i slutet. Jag hade gjort någonting. Alltså du vet, jag är liksom så. Jag är en varm här, grogg. Ja, typ. Verkligen så. Alla är lite så, åh! Du vet, så här. Och jag sitter kvar och bara typ så, är det ingen som ska säga typ, lägga till en säng? Alltså så här, jag har inte gjort någonting. Pappa är ju också flöjt. Liksom. Han spelar också, han brukar flöjta. Han flöjtar en del. Och då kan det hända... Kan vi bara stanna där? Jag måste skratta klart. Han flöjtar. Han flöjtar en del. Behöver jag förklara det roliga med flöjt? Det finns någon typ av ekivok sexuell konnotation i det här, men vet, jag behöver liksom inte detaljerna. Alltså jag förstår konceptet. Ja, okej, okay, tack. Ja. Tack, vi går vidare. Han flytar. En del, så att säga. Om jag säger att jag till exempel har ett bajsprov här i bilen, vad säger du då? Hoppas det går bra. Det är så sjukt att jag faktiskt har det. Du har det? Ja. Nej, men gud, jag bara tänkte hur luktar det. Då undrar jag också, vad heter det? Bombajacka eller bomberjacka? Jag säger bomberjacka. Mm. Jacke, är du från Norge? Det är en bomberjacka. Jag syns, du ska ha en bomberjacka, Adam. Då förstår jag att han inte köper. Nej, jag köper det också. Vad leker barnen i Indien mest för lek? Nej, okej. Okay. Krema. Ja, roligt. Det var ganska, men det var ganska roligt. Kurragömma. Du måste säga så här, kurragömma. Kurra, kurra, kurragömma. Vad är det där för dialekt? Inte indiskt, inte indiskt, inte det. Nej, är det inte? Nej, är det där? Kurri, kurri, kurri. Kurragömma. Nej, det är något helt annat. Nej, jag hörde, jag hörde. Jag såg hur du kom gående här. Ja. Sen försvann du. Ja, jag ställde mig här bakom och tog av hörlurar och allt. Så var det som att du liksom gick in i någon jävla omklädningsrum. Och sen kom du ut och då hade du klätt av dig. Jag kände att jag var tvungen att göra det innan bilen. När fick du senast höra att du var bra i sängen, Rasmus? Oj. Innan Bachelorette då. Det är länge sedan. Ja, det är länge sedan. Det är jävligt länge sedan. Det är länge sedan. Du menar att du har gått torr sedan dess? Nej, det menar jag inte. Jag har inte hört att jag är bra. Jag har varit skit efter det. Ja, det har varit skit efter det. Ja. Ja, det är ju så trevligt när barnbarnen kommer hem till en och pratar. Ja, nu var ju de, Ebba och de här hela helgen. Ja, nej men det är ju så gusigt när de kommer. Och så får man ju ta hand om de små, ja. Men de är ju så jävla griniga hela jävla tiden. De ska ju ha sina iPads och allt sånt där. Ja, ja. Jag spelade också in en onaniscen. Ah. Och då har jag också typ så här 2 eller 3 lager trosor på mig. Ja. Och sen så har man ett kreditkort, eller ett kort emellan. Så att jag rör ju faktiskt aldrig mig själv heller. Så när jag ett kreditkort! Eller något sånt där. Alltså ett kort. Jag tror jag hade Saras Skansen-kort. Skansen-kort! Så det där Skansen-kortet, och jag är väldigt nära nu för tiden. Det här är första gången någonsin jag har fått så mycket komplimanger för en väska någonsin. Jag fattar det. Och det är första gången, jag har alltid gått med tygpåse. Ja. Jag har alltid haft en så ful tygpåse med kompis Johanna, alltid såhär, Torben,
lägg, du kan inte gå ut med den där påsen. Johanna Nordström pratar om såklart. Ja, ja, den berömda komikern. Ja. Men nu har jag skaffat en liten konken. Hur gullig är den? Nej, men alltså min son på 3,5 har en exakt likadan. Fast han... Men han har ju... Fan. Fan. Det enda stället jag strugglar på, det är när jag sover. För jag, mina fötter är alltid utanför sängen. Just det. Men nu har jag en 1,60 säng. Mitt bästa köp någonsin. Så nu har jag liksom insatt det här. Det kanske bara är... Ja, det är bredden du pratar om. Ja, precis. 1,60 är väldigt kort. Nej, men det är... Tror fan att den ligger utanför. Fan. Nej, men det är att jag nu börjar fatta att jag kan ligga på sniskan. Hur roligt att du har vänt på den. Nej, den är två, alltså min säng är 2 meter bred och 160 lång. Ja, och så är det bara. Du har inte funderat på att vända. Precis, jag håller den. Så ta, ta den här. Okay. Mm. Jag tar den bara. Men vad gör div? Slippa niv! Det ska in på Jackie Dan nu! Alltså sån. Ja, den är vidrig. Ja, den är vidrig. Men hade ni kunnat gjort den här intervjun nakna med mig? Det är så jävla fin frågan. Ja, men alltså, jag måste exakt. Ändå känna in på den lite. Jag såg faktiskt, jag såg ganska nyligen ett klipp med... Jag trodde jag såg dig naken ganska nyligen. Trodde jag skulle säga. Vad fan var det? Mitt inre. Ja, ja, såklart, såklart. Men jag hörde ju av mig 25 minuter tidigare än vad vi hade exakt. Bestämt. Vad blev stämningen då uppe i lägenheten? Nej, men det blev ingen stämning. Jag sa såhär, det är avtalad tid som gäller. Ja, okej. Okay. Det är en bonus om vi kommer... Om vi kommer tidigare. Men nu är det, vi bjöd ju in dig på en kaffe. Jag men vet. Du var ju så blyg. Jo, men du var ju också väldigt, nu var du ju väldigt rak. Ja. Men i ditt sms var du ju väldigt gullig. Ja, men det var Arvid som svarade. Var du som svarade? Jag sa att han, jag är kär i han när du fick en emoji med jättemånga. Men för där var det såhär, vi behöver 15 minuter, det ska ammas och duscha. Och Arvid behöver duscha. Skriver du om dig i tredje person? Arvid behöver duscha. Och så är det du som kvittrar iväg det där. Jag är inte en svartsjuk person så. Jag tycker det är jättekul att andra människor, andra kvinnor och män för den delen ska jag säga. Det kan jag tänka mig. Vill ha min man. Ja, det är mycket män. Ja. Har du varit med en man någon gång? Alltså jag har tänkt tanken. Ja. Och jag har också fått frågan så här. Var det när du hoppade in här i bilen? Jag har nog aldrig tänkt så mycket på allvar som när jag hoppade in som en bil. Du har inte flytt? Nej, för fan. Du har läst någon jävla flashback-tråd eller någonting. Nej. Jag är inte så intresserad av flashback-trådar, men jag skojar i och för sig. Men det, jag har faktiskt fått flera meddelanden så här, har du flytt liksom? Ja. Jag bara, nej, jag har inte flytt. Jag jobbar fortfarande med mina kollegor och jag... Alltså jag är fortfarande här, ja, du vet. Och det här har varit planerat sedan många år tillbaka. Och den här flytten, den här skatteflykten. Jag dör, vad bra. Jag har ju planerat den här skatteflykten länge nu. Exakt. Skulle du kunna bli min manager? Ja, men jag tror fan att du har tagit mycket av min tid. Nej, men grejen är så här, varför tror du det för? Nej, men du behöver ju någon som jobbar heltid med dig och lägger ner kärlek och energi på dig. Ja. Inte någon som är överallt och har mycket att göra. Nej, för fattar. Då får inte du den kärleken du behöver. Nej, jag fattar. Du behöver ha den här som ringer dig och bara, hur går det? Är det här fixat? Ska du göra det här nu? Fint. Eller fint, har du det? Nej, fint. Jag tyckte du sa det på ett fint sätt. Mm. Att du inte vill jobba med mig. Det är sällan man får det presenterat så fint när någon inte vill ta i en med tång. Men hur hade du klarat dig på skolveckan i Paradise Hotel, tror du? Alltså inte så bra. Nej. Det är ändå roligt. Nej, så där faktiskt. Du brukar inte sitta och tänka så här, fan vad de är dumma i huvudet. Du tänker så här, nej. De är inte dumma de här. De är inte dumma. Om du vill göra Oscar riktigt, riktigt glad, vad gör du då? Suger jag. Nej, men vad fan. Har du något frikort? Alltså jag vet. Alltså jag älskar ju han dansken som gör reklam för Carlsberg. Så jävla sexig. Så om Mats Mikkelsen, heter han inte det? Mats Mikkelsen. Är det så han heter? Jag tror han heter. Han är snygg. Han är snygg. Han är riktigt snygg. Manlig. Jag har stått i en hiss med honom. Har du? Sen kysste han mig. Har Oscar någon frikort? Ja, han har väl en typ Megan Fox. Jag tyckte han har Mats Mikkelsen. Han också. Ja, men jag tar samma som dig, älskling. För att ifall vi of träffar... Of course, my horse! Ifall vi träffar honom, då kan jag också vara med.
Det är jätteroligt. Ja, det hade varit. Men det är också, vet du varför det är extra roligt? Mm. För man känner när man har sett honom på TV att det skulle kunna vara så. Jag tar samma som dig, älskling. Är det okej okay, eller att jag tar samma som dig? Nu avför jag ordet offentlig person. Och för att vi till exempel är ju inte det. Offentliga personer är ju riksdagsledamöter och sådana som har makt. Vad fan är vi då? Ja, vi är bara helt vanliga C-kändisar. Nej, jo. Måste du dra till med C? Ja, jag skulle säga D på dig. Nej, men vad fan? Hej du spelman, kan du svara på en fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. Men du är ju inte helt tondöv, det skulle jag inte säga att du är. Nej, då är du det. Du är det. Helvete, nu visar det sig. Det är ju jag som är tondöv. Om inte du hör att jag är det så är det. Det är ju väldigt roligt. Alltså, jag har till exempel aldrig riktigt fattat vad folk ska in i nummer två göra. Men jag har full respekt för dem som tycker det är smaskigt. Ja. Men smaskigt just också. Ja. Men jag skulle... Jag, och då, därför sysslar jag helst inte med det. Nej, nej, nej. Helst inte. Nej, men alltså, det är ingenting som jag skulle göra. Nej, och aldrig har gjort. Det har jag inte sagt, men det är liksom inte... Tycker du att det är... Nej, men vart tog den här intervjun vägen, Patrik? Det var du som förde in det på. Ja, nu ska du få vad du vill ha. Ja.